den här uppgiften så ska jag derivera den här funktionen som jag har skrivit om i den tidigare uppgiften. Så jag skriver bara f' av x är lika med minus en halv kommer ner. Och så får jag x och så ska jag minska det med 1 så blir det minus 3 halva. Sådär. Så antingen så skriver jag den på det här sättet. Annars så skriver jag om den här som f' av x är lika med minus. Och så sen skriver vi den och ettan där. Sen kommer tvåan tillsammans med x:et. Och då blir det 3 halva där nere. Så där. Och det här kan vi också skriva om en gång till. Så. Och då är frågan, hur ska vi skriva om det där då? Jo, då använder vi oss av en potenslag som säger så här. A upphöjt till m upphöjt till n är lika med a upphöjt till m gånger n. Så där. Så den här 3 halva, den kan vi faktiskt skriva på det här sättet. Vi kan skriva den så här, att vi skriver f' av x är lika med minus, och så skriver jag 1 där, 2, och så skriver jag den här som x, och så skriver jag 3 gånger en halv, sådär, det blir samma sak. Så den här kan jag skriva då som lika med minus 1 genom 2. Och så sen så tar jag kvadratroten och så skriver jag x upphöjt till 3 där. Sådär. Det är ett sätt att skriva den här. Och det finns faktiskt ytterligare ett sätt att skriva den här om man vill. Man kan skriva den här som f' av x. Sådär. Och så skriver vi om den här då. Men då använder jag mig av en annan potenslag. Och jag ska alldeles strax visa vilken. Då använder jag mig av den här. A upphöjt till m gånger a upphöjt till n är lika med a upphöjt till m plus n. Så det här då blir en 2. Och så kan jag skriva det här som x upphöjt till 1 gånger x upphöjt till en halv. För 1 plus en halv, det är 3 halva. Så det här kan jag skriva som, och så har vi minustecknet där också, får inte glömma det. Så minustecknet, 1, 2, och x upphöjt till 1, det är detsamma som x, och sen kvadratroten ur x. Sådär. Så man skulle kunna tänka skriva det här på väldigt många olika sätt. Man skulle kunna skriva det sådär. Man skulle tänka sig kunna skriva det så. Man skulle kunna tänka skriva derivatan så där. Eller man skulle kunna tänka sig skriva derivatan så där. Alla de här olika sätten betyder samma sak. Så i facit ibland när man gör de här deriveringarna så kommer ni att se att jag får inte exakt samma svar som i facit. Men då är frågan, kan jag skriva om facit eller kan jag skriva om mitt svar så att de båda överensstämmer?